och välkomna till en ny ö och en ny vlogg. Vi har tagit oss med sammanlagt typ 8 timmar buss, halvtimmes färja och halvtimmes taxi från södra delen Molbol hela vägen upp till norra delen av Cebu färja över till Malapascua. Och här ska jag äntligen ta mitt advanced. Mitt knä är betydligt bättre, det blir absolut lite jobbigt när jag anstränger mig alldeles för mycket. Men tillräckligt bra för att dyka har jag bestämt. Jag tar det självklart försiktigt och sådär, men det är dags att ta advanced. Här är de berömda för treasure sharksen, så förhoppningsvis får vi se lite hajar. Och ja, dyka mycket helt enkelt. Klockan är typ snart 9 på morgonen och idag börjar min kurs. Så jag ska sticka bort till dykskolan och sätta igång. Så det är det vi ska göra över de kommande 3 dagarna typ. Dyka en jävla massa. Så det blir en dykvlogg. Så vi har kommit bort till dykcentret och jag får träffa instruktören. Det är jag ensam med en grupp, så Fred får följa med på de dyken som Fundive som han vill. Så det känns verkligen skönt. Det är väldigt proffsig dykskola måste jag säga. Det är nog den mest liksom proffsiga om man känner sig lite osäker. De tar tid, de verkligen förklarar allting. Så jättebra på så vis. Vi utnyttjar deras facilities. Ligger här nere i saccosäckarna och chillar och tittar ut mot vattnet. Och nu har vi satt oss i deras restaurang. Det är ju ett dive resort som vi går till. Och vi har satt oss här på deras restaurang och ska käka lite innan vi träffas igen vid klockan 1. Klockan är 20:12 nu. För att ha briefing innan första dyket som är Peak Perform Buoyancy. Så jag har precis haft min första lektion för dyken och vi började med Buoyancy Control. Så första liksom delkursen som jag gör är Peak Performance Buoyancy. Så då hade jag en lektion inne i klassrummet och ska ner och dyka om typ en kvart. Så då tar vi lilla båten ut till något, det heter House Reef, så det ska ligga nära här. Och testar liksom att havra och hittar sin vikt, och det ska bli jättekul för mig. Jag känner att jag verkligen behöver det för att jag flyter upp hela tiden. Jag behöver mer vikter och har svårt att hitta liksom rätt läge. Så det ska bli nice att testa liksom perfekta läget. Och sen så får man testa med lite täckutrustning här, för de utbildar täckdykare. Så jag ska testa en backplate istället för en vanlig BCD och weight belt. Så det ska bli intressant. Så vi ses under vattnet. Okej, så ja, som ni så gick det här till helvete. Jag är ju verkligen en flotte. Jag flyter ju med benen rakt upp konstant. Jag flyter ju bara upp. Och nu testade vi en täckutrustning också som är lite mer avancerad och svårare att dyka med. Men jag ska byta tillbaka till BCD.
Vi ska ut igen på nattdyket och så ska vi försöka få till lite mer träning på det. Det här vet jag ju är mitt problem, att jag är, alltså hela min kropp den bara flyter upp. Och jag, enligt honom i alla fall, har väldigt stora lungor. Så när jag tar ett andetag så flyter jag upp jättemycket mer jämfört med vad man bör göra. Så jag kommer få träna mycket på det. Men det är därför jag är här, för att träna. Och nu ska vi ut på night dive. Fredde ska med, så vi ska med styrka, testa min buoyancy i en vanlig BCD och en liksom West. Och ja, ha lite kul, bara Fredde och jag och instruktören helt enkelt. På ett nattdyk, och det är mitt första nattdyk också, så det ska bli riktigt kul. Fredde har ju redan gjort det, men jag har inte gjort det, så det ska också bli väldigt, väldigt roligt. Ja, men vi ses i vattnet igen. Så, nattdyket är klart och för mig var det amazing. Men det är mitt första nattdyk, så det var nice. Fredde var inte lika nöjd. Han tyckte inte det var lika mycket fisk och så här som det var i Corinthian. Vilket jag nog håller med om efter snorklingsjämförelse. Men jag tyckte det ändå var häftigt att komma ner och skönt att vara tillbaka i vanlig suit och allting och inte ha hårda ryggplattan. Och det var allmänt ett väldigt nice dyk tyckte jag. Nu har vi satt oss på en liten italiensk pizzarestaurang och ska käka pizza. Det är strömavbrott på hela ön. Så vi är glada att vi får i oss någon mat. Men de verkar ha någon backup-generator här så det är nice. Men imorgon ska vi vara på dykskolan 04.30. Ja. Så god natt. Så ses vi imorgon.
Doggybag. Från pizzerian igår. Så jävla lycklig idag. Och kaffe.
Och där borta är det en liten trång som har formats. Så det är lite oväder på avstånd, men här är det nice. Men vi ska igen. Nu är det Fish ID, så jag ska ta massa bilder på fisk. Är vi redo? Ja, jag lyfter upp vattnet. Okej, så båda sharkdivesen är klara och det var så kul. Alltså så kul. Och det var nice då, lite fish navigation, så jag har suttit i några timmar och jämfört bilder på GoPro med en bok. Och nu ska vi ut igen, Fredde följer inte med den här gången för nu är det navigering. Och dyka sista dyket i Advanced, sen är jag startad. Sen tror jag att vi gör ett fundive kanske imorgon. Så får vi se. Det känns kul, måste jag säga, att äntligen vara klar. Jag är dock väldigt trött nu eftersom vi varit uppe sedan 4 i morse. Så det blir någon tidig kväll ikväll känner jag. Men sista dyket i Advanced. Okay, so you hold the line in your right hand and then you play it with your left. Okay, so just keep holding the line so you won't get stressed.
sköldpadda. Det var så bra. Jag älskar det här dyket. Jag vill dyka mer och mer och mer. Men det var sista dyket. Men det blir mer dyk innan vi åker hem. Men kanske inte här utan vid Coron. Oh my god. Dyken igår. Eller sista dyket. Sköldpadda. Cowfish. Sjöhäst. Gånger 3. Jag vet inte hur mycket den lilla sista, den fick med sjöhäst, så de är väldigt små. Ja, den fick med sjöhäst så de är väldigt små. Och vi är tillbaka på boendet dagen efter. Alltså, det här boendet får panik. De bygger, de skriker, det är mögel. Jag är jätteglad. Vi ska checka ut nu i alla fall. Oavsett, jag är så nöjd med dyken. Så nice of advanced. Så bra dykskola. Om ni kommer till Malapascua, dyk med Evolution. De är inte dyrare än andra, men de är så proffsiga. Så rekommenderar. Och Bran är riktigt bra instruktör. Så om ni får möjlighet att dyka med honom, gör det. Han vet vad han gör. Och det var one-on-one också, så de var små grupper, vilket gör att det kändes ännu bättre. Oavsett så har vi dykt klart här nu och ska packa ihop kaoset och röra oss till nästa destination. Men vi ses i nästa vlogg. Ha det bäst!